Tjenare knivnördar, tjenare bloggen. Brukar jag ju börja. Men den här videon, den är bara för dig. Bocken, Gävlebocken. Så tjenare Gävlebocken. Vi pratade ju om en... Du skulle göra en liten speciell öppning för mig. En liten speciell unboxing. En hillbilly unboxing. Och här har du ingredienserna. Det som ska vara med den. Till att börja med. Bocköl. Bullens pilsnerkorv. Tysk kniv. Magnum Boker. Det är en auto. Svarta aluminiumsidor, svarta G10-inlägg, coatat blad och kolla bocken. Såg. En jimping som är inte värd att kalla jimping. Det är några grejer där som inte fyller någon större funktion. En låsning här. Ett bra djupt svart klipp. Ifall man kan ta... Vi kan visa så här. Slänger upp den här. Ser. Kommer långt ner. Den här är en ficka. Syns inte mycket. Smidigt. Som sagt. Halv trevlig. Men jag tänker Magnus. Du gillar svart. Gillar såg. Och numera kommer du få gilla auto. Det här kommer vara i paketet till dig. Och ja, du vet vad jag har beställt för någonting. 357an ska öppna de här sakerna. Och förhoppningsvis så är i alla fall den här hel när du är färdig. Är det inte så... Då får du väl suga i dig pilsnen och snutta på korven istället. Jag vet ju att det är någonting du gillar. Bocken. Ha det bra. Nu vill vi se en hillbilly unboxing. Detta var allt från skägget denna gång. Hej då!